Välkomna till dagens föreläsning. Det är ett samarbete med ABF-huset här i Stockholm och Förbundet Humanisterna. Ikväll ska vi lyssna på Svante Linusson som är professor i matematik, och han ska prata om ett viktigt ämne för demokrati och för vårt valsystem och hur matematik kan vara avgörande för hur vi bedömer ett valsystem som demokratiskt eller inte. Varsågod. Tack. Ja, tack så mycket för inbjudan att prata. Jag gillar att prata om valsystem och hur matematiken kan användas där. Jag jobbar alltså på KTH och jag har sysslat även forskningsmässigt med en del aspekter av valsystem. Och också varit lite bollplank för den här statliga utredningen som har varit för att ta fram ett nytt valsystem som faktiskt är klubbat nu och så kommer det vara 2018. I valet 2018. Så jag vill gärna att ni avbryter mig om jag säger något som ni vill ha förtydligat. Vi har gått om tid på oss. Så att ni får hemskt gärna ställa frågor. Jag vill gärna ha frågor. Det här förutom var ju schemalagt när det var tanken att vi skulle ha ett extraval den 22 mars. Så att vi tänkte att vi skulle vara hyperaktuellt med det här temat. Nu är det ju inget extraval den 22 mars. Det ställdes in. Och det gör ju bara att vi har mer frihet vad jag kan prata om, så jag behöver inte vara så jättedetaljerad om hur det nya valsystemet ser ut. Vi kan prata lite mer allmänt om valsystemet. Jag börjar med att fundera lite på vad är ett bra valsystem för någonting? Och då tänker jag på valsystem till riksdagen, till parlament. Och vad finns det för önskemål som man kan ha på ett valsystem? Ett är ju till exempel att det ska vara rättvist. I någon bemärkelse vore det rättvist. Att det ska vara lika för alla partier och alla väljare. Att det ska vara proportionellt rent geografiskt så att man får invånare i olika delar av landet har lika mycket inflytande. Att det ska vara proportionellt mellan partier, vilket är det vi har i Sverige. Jag kommer sen ge en massa exempel på demokratiska länder, det här rättvisan är lite satt ur spel på olika sätt. Man vill också ha ett bra styre av landet och en handlingskraftig regering. Så tänker de i England, i Storbritannien till exempel. De har ju väldigt verkligen det här att det hemska så finns det ett hung parliament, att inget eget parti har egen majoritet. Det är så de har det just nu. De tycker det verkar jättestressigt att ingen kan bestämma helt själv parti. Men alltså, vi i Sverige tror jag att många skulle bli lite nervösa oavsett vilket parti som hade egen majoritet i riksdagen. Vi är vana, vi har många olika partier som är tvungna att ha koalitioner och samarbeta. Jag tycker att det är viktigt att systemet är begripligt så att det går att förstå, så att väljarna har förtroende för det hela. Och det är väl lite det vi ska syssla med här idag, att förklara detaljer i det svenska systemet. Och det ska också vara svårt att manipulera. Det var uttryckligen också att när det nuvarande svenska lagsystemet, det stora dragen som man beslutade i slutet på 60-talet, då var det här en av saker att man skulle ha svårt att manipulera. För man har sett andra länder så var manipulation alltid en möjlighet. Att Danmark hade just då ett valsystem som gjorde att det lönade sig att dela upp. Så det var vänster som delade upp det, sen blev ett eget parti, vänster i Köpenhamn, och ett annat vänster i resten av landet. Och genom sån artificiell konstruktion lyckades de öka antalet platser man fick totalt i danska parlamentet. Och den sortens saker ska man helst inte ha då också. Kan du tala gerrymandering? Just det! Det har man ju stött på ofta. Precis, vad bra. Tack för att du frågar. Gerrymandering, det är typiskt. Det är det som man hör mycket om i USA framförallt. För där har man väldigt, de har drivit det här till sin spets. Att bli duktiga på att göra gerrymandering. Och om vi tar ett exempel. Om vi tar en amerikansk delstat. De brukar se ut ungefär så här. Och så tänker vi att det här, att de ska välja fyra platser. Fyra stycken personer ska väljas i representanthuset. Och då måste man innan valet sker, så måste man dela upp delstaten i fyra områden. Och så väljer man med enkelt majoritetsval en person i vart och ett med fyra områden. Och om vi tänker oss att det är 50% republikaner och 50% demokrater i den här delstaten. Och det är fyra platser, då tycker vi att då borde väl två tillhör republikaner och två borde bli demokraterna, tycker vi. Det är det proportionella och rimliga. Så här, va.
Men om vi antar att det är då, säger republikanerna som är, har makt att styra den här indelningen av landet. De styr delstaten. Då kan de rita en karta där de kanske får, här har vi en stor stad där det är många demokrater, där med, och så ritar vi den här. Så där ser en av valkretsarna ut då. Och sen delar de in på något annat sätt i resten kanske, så där och så där säger vi. Och så i den här valkretsen så är, borde bara 20% republikaner och 80% demokrater. Medan i de andra så är det då 60% republikaner och 40% demokrater. 60% republikaner, 40% demokrater och 60% republikaner, 40% demokrater. Då har jag valt siffrorna, tror jag, så att det blir totalt 50-50. Och det här måste vara fyra lika stora områden med lika många personer, det är väldigt noga. Då. Men då ser man ju här att då kommer ju demokraterna att slösa bort en ruggans massa röster på den här enda personen de väljer här. För de vill ju, vi får en plats i representanthuset med jättestor marginal. Och så förlorar de knappt tre omröstningar i de tre andra områdena istället. Så där så får, så på sätt så får republikanerna tre platser och demokraterna bara en plats. Och just nu är det så, har det varit så i USA att republikanerna har tjänat mest på den här typen av manipulationer. De har sån uppskattning som en statistik gjorde att de har en 15 platser för mycket då, i någon proportionell mening. Men demokraterna är ju likadant ifall det är de som styr över delstaten. Det är inte så att någon är bättre än någon annan. Var det några frågor på det här? Jag kan komplettera ja. Bara vilket kort eftersom jag kommer därifrån. Ja. Det är ganska bra. Det är så att för representanthuset, det är 435 ledamöter och det är minst en från varje delstat. Mm. Och sen de andra proportioneras ut efter befolkningsräkning som görs var tionde år. Så det är efter var tionde år, efter census, som de måste omgöra detta. Så Kalifornien som kanske har 38 representanter och en annan delstat som har 4. Mm. Och då drar den parti, ett parti som råder i delstatsparlamentet, gör den makten. Och det har ju funnits massa förslag för folk är upprörda över det här i USA. Och vill ha lösningar på det här. Men det finns liksom ingen, inte en exakt lösning som är den rätta sättet att dela upp en delstat. Man kan tänka på olika sätt där. Hur man gör, hur mycket hänsyn man ska ta. Så det är svårt att säga att det här är det matematiskt mest optimalt rättvisa sättet när man ska dela upp så här. Det finns inte. Så att det är svårt att göra på det sättet. I England så har det inte varit lika stort problem kan jag säga. Därför att i England så har man inte alls samma krav att de här ska vara lika stora, de här områdena. Så man har delat in i mycket mer naturliga områden. Åtminstone jag pratade med en tjänsteman i England som väl satt och gjorde det här själv. Att vi tar, det här är en liten by, den är ett område. Det här är en halvby och sådär. Så att de tyckte att det var lättare då att få naturliga områden eftersom de inte behövde hålla sig till exakt lika många personer i varje område. Men okej, det är gerrymandering i alla fall. Ja, just det. Precis. Han hette Jerry och han ritade något som såg ut som en salamander någon gång på 1880-talet. I Maine tror jag det var. Och därför fick han gerrymandering blev termen för att han ritade det. Det gick så långt att de tog bitar som inte var tillsammans. Sammanhängande, ja. Det enda som högsta domstolen har inskränkt är att det måste vara contiguous. Det måste vara i ett sammanhängande. Så kan man dra den så där. Det funnits något sånt i Sverige? Så här, ja, det finns i Sverige finns det, i kommunalvalen så har det inte funnits några utdelningsmandat. Så små partier har varit tvungna att få många röster i en valkrets. Om man är en stor stad som uppdelar i olika valkretsar så gäller det att få tillräckligt mycket i en av de här valkretsarna så kan man då. Och det sägs att i Göteborg till exempel så fanns ju en representant för KPMLR i Göteborgs kommunfullmäktige och förlängde alla sammanhanget alldeles för mycket tyckte de andra partierna. Så de, i god enhet så delade de det valdistriktet mitt i tur där KPMLR hade sin stora väljarstöd då. Jag vet inte om det var det som orsakade det hela, men det är en skröna som brukar berättas bland personer intresserade av val i alla fall. Men det är
Men det är svårare, vi har ju så många olika partier som de borgerliga tycker jag vill ju värna varandra. Och det blir, som det har varit nu så har det varit väldigt svårt att, för någon att, att påverka det. Just det, väljarna ska ha förtroende för systemet och massa andra saker då. Ja, jag tänkte skulle börja berätta en annan skröna på sig, men en alldeles sann historia. Nämligen Sveriges största valskandal. För oss mossiga professorer så är det här välkänt, men för er lite yngre så kan jag då berätta att det var 1887. Då skulle vi välja andra kammaren i riksdagen. Det var ju, fanns ju ingen allmän rösträtt, så man var tvungen att ha en viss inkomst, man var tvungen att vara man och sådär. Så det var rätt begränsat vilka som fick rösten, men man hade ju ett val. Och landet var indelat i valkretsar, och det var ofta bara kanske bara en eller två med valkretsarna. Men i Stockholms valkrets så skulle 22 personer väljas. Stockholm var ju störst. Och det var väl en, i alla fall minst 10 000 som var väljare. Ja. Och det fanns ju inga partier på den här tiden. Utan reglerna var så att varje väljare skulle skriva namnet på 22 valbara personer på en lista. Exakt 22 bara. Var det 23 så var det ogiltigt. Var det 21 så var det en ogiltig valsedel. Sådant var det valsystem som man hade kommit överens om. Och så man hade val, det här var ett av de första valen, eller kanske det första valet, man hade väl en valrörelse. Det var, stod verkligen mellan frihandelsvänner och protektionister. Och tidningarna, man började göra valrörelse ordentligt på många olika sätt. Tullstriden brukar historiker kalla det här för. Och det visade sig inte bättre att efter valet hade skett och 22 stycken frihandelsvänner hade kommit in i andra kammaren, så upptäckte man att Olle Larsson, som förestod ett soppkök för fattiga, ångkök heter det, som kallas för ångköks-Olle, han hade en skatteskuld i en kommun där han hade bott förut, någonstans på västkusten, på 11 kronor och 58 öre. Och då var han enligt lagen inte valbar, för den som hade skatteskuld var inte valbar. Och det var ju några av hans politiska motståndare som upptäckte detta. Och då strök ju hans namn för alla valsedlar, för han var inte valbar längre. Och så alla valsedlar som innehöll hans namn hade ju bara 21 valbara kandidater. Och då blev alla de valsedlarna ogiltiga med en gång. Ni förstår va? Så att det som hände var att 22 protektionister kom in istället för 22 frihandelsvänner i andra kammaren. Och detta ändrade majoritetsförhållandena till protektionisternas favör. Och regeringen Tentander, som hade styrt landet innan, försökte styra några månader till, men så småningom gav de upp och kastade in handduken 1888 tror jag. Det här prövades först hela vägen upp till högsta domstolen. Men de sa, ja men valreglerna är sådana här att så här är vårt valsystem. Liksom. Det skulle vara exakt 22 valbara personer. Han hade en skatteskuld, han var inte valbar. Och så vidare. Och protektionisterna firade på Hasselbacken. Och menyn kostade 11 kronor och 58 öre. Och ångköks-Olle emigrerade till Nordamerika. Det förtäljer historien. Så att det här är då Sveriges största valskandal. Man har ett valsystem som var så dåligt att det sån här på ett petitess liksom kunde välta alltihopa fullständigt och få jättestora följder på ett sätt som man inte alls var tänkt då. Några frågor på detta ångköksvalet som då kommer. Man kan tala om att ogiltigt gör om valet. Nej, det tror jag inte, utan högsta domstolen tolkade vallagarna och det är presenterat som valbar. Ja, just det. Men ja, det man tycker det, ja, just det. Men så gick det inte till. Utan det här, och det här är nog det klart mest konstigaste val vi har haft i Sverige. Som jag känner till i alla fall. Okej, nu ska jag prata om det som kommer att vara min huvudpoäng här då. Om dagen, och det är rättvisa som i proportionalitet. Det är ju det som vi i Sverige oftast tänker på som rättvist val. Att ett parti som får 5% av rösterna ska också ha 5% av platserna i riksdagen. Och på samma sätt är det i USA, precis som vi hörde här, att en delstat som har 5% av befolkningen ska ha 5% av platserna i representanthuset. Och men det är många partier och ännu fler delstater. Så frågan är, hur gör man den här avrundningen? Alltså om vi har 349 platser och får man 5%, då blir det 17,45 platser i riksdagen.
Men eftersom riksdagsledamöter inte kommer i decimaldelar så måste vi avrunda detta då. Helst till 17 eller till 18 förstås då. Men då ska alla ska avrunda samtidigt då. Hur gör man det här på ett rättvist sätt? Och jag tänkte då beskriva, ägna någon halvtimme minut och prata om lite olika metoder för att göra detta. Och särskilt då det metod som vi faktiskt använder i Sverige. Så om vi tittar här har jag tänkt, vi har en kommun i Sverige som jag kallat för Baknäs. Och vi tänker att det är 700 personer som röstade i kommunalvalet på partierna som jag fantasifullt har kallat A, B och C. Och det är 7 platser som ska fördelas i deras kommunfullmäktige. Så om vi tänker oss några olika fall här, att vi har, om parti A får 400 röster, parti B får 200 och parti C 100. Vad, hur många platser tycker ni ska ha i fullmäktige då? Det här är en lätt fråga. Ja. 4, 2, 1. Ja. Bra, tack. Och om väljarna är så snälla så de ger rösterna 300, 300, 100. Vad tycker ni då? 3, 3, 1. Ja, precis. Jättebra. Men om vi tar 380, 220, 100. Hur ska jag göra då? Har du förslag? 4, 2, 1. Ja, det är ju närmast det första, det håller jag med om. Så att det känns rimligt. Men antar att de får 333, 237, 130. Då kan ni ge er på att politikerna i Baknäs kommer att argumentera, alla partier har starka argument för att de ska ha ett extra mandat. Här finns nog inga rätta svar, man kan tänka sig olika. Någon som har några förslag? På hur, vad skulle vara rättvist? Tre, två, två. Okej, och hur tänkte du då? Ja, 30 och 130. Det är den största proportionen. Okej, okay. Ja, 30. Ja, just det. Det är största mer än 100 liksom. Ja, och 37 är det nästa över 200 jämfört med 33 över 300. Ja, okay, just det. Du tar överskottet relativt hur många röster de har tidigare. Ja, så kan man tänka. Men alltså, man tillämpar den här proportionellt valsystem på det här. Ja, poängen är att proportionellt är inte väldefinierat. Man kan tänka sig att göra den här. Här tror jag att alla är överens om att vi ska ha 3 platser och 2 platser och 1 plats åtminstone. Och så är frågan, vem ska ha den 7:e platsen? Och då beror det på hur man vill avrunda de här sakerna. Och det är det som det beror på. Och jag vill ha fler förslag från er. Jag vet inte, ja, för de har ju mest. Jag tolkar det som att du tycker att 37 är större än 33 och 30. Just det. Här har vi en förespråkare för Hamiltons metod. Ja. Är det några fler bud? Ja. 30 är störst. Vad säger du? 30 är förhållandevis störst. Ja, det var du ensam här. 30 är förhållandevis 100. Ja, just det. Ja, är inte det här proportionella? Så tar man det första mandatet går till den som har flest och drar man bort där. Då ser man vem som då har flest och går nästa mandat. Ja, det är en metod som vi alldeles strax kommer prata om, uddatalsmetoden. Okej, min poäng här är att man måste ha matematikmetoden. Och att man måste ha kommit överens om den i förväg. För annars kommer de att bråka väldigt mycket när valresultatet väl är klart. Så låt oss då använda uddatalsmetoden som är det som vi har i Sverige som är grunden och som man har i rätt många andra länder också. Och vi tänker, så då gör man så att man delar ut mandaten ett i taget till partierna. Och då i varje steg så har partiet ett jämförelsetal och så jämför man de här talen och tar det som är störst. Så i det här fallet så är 333 är störst, så därför får parti A det första mandatet. Och sen gör man så att man tar röstsiffran här och dividera med 3 när man har fått sitt första. Så man får 111 som jämförelsetal istället. Och så jämför man de här talen. Och då ser man 237 är det största jämförelsetalet. Så B får andra mandat. Och så dividerar man det med 3. Och så jämför man de här nya jämförelsetalen. Och då får parti C 130 har störst. Så då får de tredje mandat. Och så dividerar man det med 3. Och då jämför man återigen nya jämförelsetal. Och nu är parti A störst igen, så de får fjärde mandatet. Och nu kommer poängen här att nu ska man då börja med antalet röster. Och sen när man har fått första mandatet så dividerar man med 3.
Nu när man får andra mandatet så dividerar man med 5. Det är grejen. Och då är det alltså ursprungsröstetalet som ska divideras med 5. Så att man tar 333 och dividerar med 5. Så får man 66,6. Och så jämför man de här siffrorna. Och då får man... Och häng med nu, jag kommer strax ge en uppgift som ni ska lösa på det här. Så se till att ni förstår. Ställ frågor om ni tänker med. Ja. Se till att... här ser jag att... Här är då 50 jämförelsen. Så är B störst igen. Då får... Parti B får det 5:e mandat. Och dividerar man deras röster med 5 får man ett nytt jämförelsetal. Och här har jag använt punkt av anledning. Och då ser man att ja, nu är A störst igen. Så parti A får 6:e mandatet. Och så kommer vi till 7:e jämförelsen till slut. Då har man dividerat 33 med 7. Det här är de udda talen i uddatalsmetoden. Först är det dividerat med 1 och så är det 3, 5, 7 som man dividerar med. Och då jämför man då 47,6, 47,4 och 43,3. Och då ser man att 47,6 är precis lite större än 47,4. Så A kniper även det 7:e mandatet. Så enligt uddatalsmetoden så blir det 4, 2 och 1 mandat. Hur man rättfärdigar? Ja, det är en bra fråga. Men innan vi går in på rättfärdiga det här, för att, varför gör man det här, känns som lite udda metod. Så tänkte jag att jag har en liten uppgift när ni alla ska ta fram era pennor och få genomföra det här, för det här är det viktigaste ni lär er idag, att ni faktiskt kan förklara för vänner och bekanta hur uddatalsmetoden fungerar. Och då är ju aktiv inlärning alltid att föredra framför passiv inlärning. Okej, ska vi ta och titta på hur det blir då? Är det någon som vill föreslå vem ska få första mandatet? A. Jag skriver det här, annars ser ni inte. Jag skriver A för första. Och så ändrar vi jämförelsetalet här till 97 tredjedelar som väl är ungefär, har jag skrivit någonstans. 32,3. Och vem, de andra är ju samma då. Vem ska ha andra mandatet då? A igen, precis. Och så dividerar och så nu tar man, och nu är det 97 delat med 5 ska man ta det då. Det vanligaste felet här är att man tar 32 delat med 5. Man ska ta 97 ursprungssiffran delat med 5. Det är mycket vanligt här. Och här är ju lättare, det här blir ju då 19,4. Och nu ser vi, nu kan de andra partierna få mandat också då. Nu får ju C. Och då får räkna ut, här blir då 29 delat med 3. Som är ungefär... Med 3? Ja. Nej, det är alla partier har var sin... Det är också ett annat vanligt fel. Att alla partier har var sin svit i de udda talen. Så att man har 1, 3, 5, 7 här. Och 1, 3, 5 här. Man upptäcker så mycket sådana här lätta missförstånd när man gör det ordentligt. Så 9,67 här då. Och sen får ju, då får du ju 28 störst, så B får du det. Och här får vi 28 delat med 3 som blir 9,33. Och nu är D störst. Så nu får D, och då blir det 24 delat med 3 som är 8. Och nu jämför, nu ser vi att nu får A ett mandat till. Och nu har vi här om 97 delat med 7 blir det här då. Som är typ 13,9. Och då ser vi att hade vi lärt ut ett 7:e mandat så hade A fått ett mandat till. Bra. Men det känns ju lite hokus pokus med de här udda talen här. Kan man ju hålla med om. Så jag tänkte motivera det här genom att helt enkelt presentera ett annat val. Gå vid ett annat valsystem. Får ni se om det här går med. Då tänkte jag prata om en metod som kallas för Websters metod. Som är en annan metod som kommer från en amerikansk politiker på 1840-talet i USA. Och där tänkte man så här. Att om vi tar samma exempel nu. 333, 237, 130. Så om man först räknar ut hur många de ska ha exakt då. 333, 3,33, 2,37 och 1,3 platser. Man tar helt enkelt röstetalet dividerat med antalet
röster som varje mandat är värt. Och sen vill, poängen med webbsituationen, man vill alltid göra en vanlig avrundning här då. Och avrundar man på vanligt sätt så avrundas ju alla tre neråt. Så det blir bara totalt 6. Och då ska man försöka avgöra vilken ska avrundas uppåt så att man får totalt 7. Det är ju den frågan vi har här. Och då gör man så med webbs metod att man ändrar den här siffran 100 tills någon av dem kommer upp ovanför 3 halva, 2 halva eller 1 halva här så att den ska avrundas uppåt. Och i det här fallet så justerar devisen 100 till 95. Då kommer vi att få, här får ni tro mig, då blir det 3,51, 2,49 och 1,37 istället. Och så av vanlig standardavrundning blir 4, 2 och 1. Och så blir det 7 totalt. Och det här är kallas Websters metod då. Tyckte den här kändes hyfsat rättvis? Ja. Den här kändes hyfsat rättvis, ja. Den var bra. Du gillar den här, ja. Det börjar ju med att man justerar, man ser verkligen att det bara är lite avrundning som ändras här. Jag håller med, jag tycker den här kändes intuitivt bra liksom. På ett sätt. Och poängen här, det matematiska faktumet är att uddatalsmetoden och Webbs metod är ekvivalenta. De är alltid exakt samma resultat. Så att därför kan man motivera dem. Och om man ska förstå varför de ger samma resultat så är det väl så att man kan tänka sig att avrundningen när gränsen mellan att få 3 och få 4 avrundningsstolpen, rundningsstolpen här, det är ju 3 halva som är 7 halva. Gränsen mellan 2 och 3 det är ju 2 och en halv som är 5 halva. Och gränsen mellan 1 och 2 det är ju 3 halva. Och där har vi de här talen i 3 halva, 5 halva, 7 halva. Ingen av er ser nu varför det är så. Jag bara talar om att där finns de här talen och sätter ni ner och tänker efter så ska ni nu kunna förstå det här mer i allmänhet varför det blir så. Man kan också peka på att 95 här, den här divisorn är ju inte unikt. Man hade kunnat ta 95,1 lika gärna som man fått väldigt lika tal. Så det är inte ett unikt tal. Det finns ett område som man kan välja det här 95 inom. Då. Men kan man manipulera det alltså då? Nej, det kan man inte göra. Utan man, är det någonting som är steget? Just det. För även om det här talet inte är unikt så blir den här lösningen blir unik. Det blir ett tal som först kommer att poppa upp och avrundas upp. Och det är så. Precis, vilket tal. Och i det här fallet ska man säga att talet 95 här är i själva verket man kan ta vilket som helst tal som helst som är dubbelt och mellan de här då. Om man dubblerar de här så får man ju 95,2 och respektive 94,8. Och 95 ligger mellan de två. Det är det som gör att man kan använda 95. Så att lagen måste ju då skrivas på ett lite annat sätt. Det skrivs ju istället så att man hittar den här divisorn så att man får resultatet. Men så i Tyskland använder man Websters metod. Det är en kanske man tycker en mer modern formulering av uddatalsmetoden. Där man det är das Wahlschlüssel, eller das valnyckeln säger de i alla fall på tyska det här och då kan man och det blir mycket lättare då i när man publicerar resultatet så publicerar man bara den här valnyckeln och ska alla väljare gå hem, ta sitt parti, dividera med valnyckeln och avrunda med standardavrundning så ser de hur många platser de får i plats i parlamentet och att det blir ett rättvist för alla partier. Det svenska systemet är mycket krångligare. Ska ni se hur valmyndigheten har räknat? Jag tror det ut. Här är då bilaga 4. Där man har gjort en fördelning av alla 349 mandat i senaste valet. Det är alltså några tjänster som sitter och gör det här. Och det är alltså en lång lista som motsvarar den här listan som ni har gjort här. Det är själva protokollet av fördelningen av plats i svenska riksdagen. Så för varje så har man gjort precis så att man vilket delningstal man har använt. Det står ett udda tal här. Vilket parti som fick mandatet. Och vad deras jämförelsetal var i det ögonblicket. Då. Så det man redovisar är vilket parti som fick det, vilken kvot man, vilken divisor man hade här eller vilken nämnare man hade här och vilket jämförelsetal man hade där. Då. Och det är så långa listor som finns att alla svenska så här, protokoll från valnämndmyndigheten så är väldigt långa på grund av det här för att de sitter och skriver ut sådana här långa. Ja? Men sa du inte att de var ekvivalenta metoderna? Jo. Så varför vidhåller man att göra sådana där långa? Ja, det är ju en jättebra fråga. Det är för att det står så i svensk lag.
Att man, det står så i svensk grundlag. Ja, men det är sånt strunta jurister i. Det har stått många skojiga saker i svensk lag. Till exempel, tror jag att man skulle, det är nog borta nu, men det stod i talet om att man skulle avrunda de här talen till två värdesiffror, två decimaler liksom då. Medan som en matematiker så är det liksom att man, hallå, man jämför ju rationella tal med varandra direkt. Liksom. Man avrundar de väl inte först om man inte... Sådär. Alltså, det kan ju bli lika då förstås. Och om det blir lika så ska man lotta för övrigt då. Men det är ju ja. Skillnad då? Nej, det blir här ju också. Det här kan det också bli lika. Det kan ju bli nog att den här kommer 3,5 och den kommer 2,5 precis samtidigt. Det skulle inte affär också. Då måste man också ha en lottningsmekanism. Så alla, just det, i alla valsystem som finns så kan det ju alltid hända att det blir exakt lika många röster på några. Och det löser man lite olika länder. Det är en bra fråga. I Sverige så har vi en lottning. Jag vet inte, det står nog en lotterimaskin i riksdagen någonstans. Eller på valmyndigheten. I Belgien är det lite roligt. Där är det den... Om det står mellan två kandidater så är det den äldsta kandidaten. Som får. Så att man, alltså, man måste ha någon sorts skiljemekanism. Men det här, jag tog det här exemplet har jag valt med flit. För att det här var nämligen... Det finns en fördel med undertalsmetoden också. Det är det här att de delas ut ett i taget. Och det här, de här siffrorna här, det här var, jag kanske inte har skrivit det. De här partierna var i själva verket Moderaterna, Folkpartiet, Centern och Kristdemokraterna. Antalet platser de fick i riksdagen i valet 2006. För då hade de, innan valet hade de kommit överens, om vi nu får majoritet, hur ska vi då fördela ministerposterna mellan oss? Då har de kommit överens om att vi använder undertalsmetoden. Och så gör vi det en i taget. Så Moderaterna fick första, de valde statsminister. Moderaterna fick andra, de valde finansminister. Sen fick Centern, de valde då näringslivsminister. Folkpartiet valde utbildningsminister och Kristdemokraterna socialminister. Och så kom Moderaterna igen, de valde utrikesminister, var det Carl Bildt där. Liksom. Och så gjorde de så. De har kommit överens om en metod i förväg för att slippa och bråka. Liksom. Så det är en fördel också med undertalsmetoden i vissa sammanhang. Men det var ett tv-program som berättade det här 2006. De gjorde en poäng av att allra sista mandatet skulle ha gått till Moderaterna, men Folkpartiet fick det istället därför att de hade inte... De kom på att hela regeringen var kritvit och Moderaterna hade ingen bra kandidat, men att Folkpartiet hade Nyamko Sabuni som en bra kandidat. Det var i alla fall journalisternas twist på det här liksom, historien. Liksom. Hur sann den var vet jag inte heller. Men... Bra. Så, nu känner ni att ni kan undertalsmetoden, va? Och Websters metod. Och så har jag förklarat med mycket handviftning att de är lika och sagt att det är de udda talen förekommer. Och då vill jag säga att det här, Websters metod kallar det för en divisorsmetod. Det är att man tar divisorn 100 och så justerar man den då. Och väldigt många metoder kan formuleras som en sån här divisorsmetod bara att man ändrar vilka rundningsstolpar man har. Okej? Okay? Så att i det här fallet så hade vi rundningsstolparna en halv, tre halva, fem halva, sju halva, nio halva och så vidare. Och det var som jag sa, de udda talen dök upp där. Och vad finns det då för andra divisorsmetoder? Ja, en väldigt vanlig metod som vi hade i Sverige ända fram till 1950 någon gång var heltalsmetoden, som i USA kallades för Jeffersons metod. Där hade man 1, 2, 3, 4, 5 istället då. Som rundningsstolpen. Man måste, om man inte kom upp till ett så fick man ingen mandat alls. I Sverige har vi haft en jämkare undertalsmetod. Och den gamla som vi har haft ända tills nu, då dividerar man med 1,4 istället för 1 i början. Och det får ju den enda effekten av detta är att det är mycket svårare att få första mandatet. Så det är alltså egentligen en sorts småpartispärr. Och 1,4, det var en kompromiss som man kom fram till på 50-talet när man införde det här istället för heltalsmetoden. Man bytte från den metoden skulle bli den här undertalsmetoden för att det skulle bli mer rättvist mellan de borgerliga och socialdemokraterna. Men då upptäckte man att då kommer ju kommunisterna att gynnas mycket också för de som hade missgynnats mest av den heltalsmetoden, för att då fördelades mandaten alla lokalt ute i landet och de fick oftast inte ens första mandat i många valkretsar. Så då gjorde man helt enkelt simuleringar och om vi tar 1,4 då kommer kommunisterna att missgynnas ungefär lika mycket som nu. Och så kommer det överens om det. Men från och med valet 2018 så kommer den här siffran endast till 1,2 av anledningar som jag tänker komma fram till senare. Då.
väldigt pragmatisk justering. Så vi har inte delat med ett i första fördelen? Nej. Vi har... Ja, precis. Det här är den rena uddatalsmetoden. Om man har den jämkade uddatalsmetoden när man fördelar alla 349 platser i riksdagen så spelar det ingen roll vad man delar med i början. För alla får ju ett mandat. Liksom. Alla som kommer över 4%-spärren får ju ett mandat. Så då spelar det ingen roll vad man hade i början. Men på kommunal nivå har det spelat väldigt stor roll i Sverige. För då har ju till exempel Stockholm varit inledd 6 valkretsar. Och då gäller det för de mindre partierna att komma upp till tillräckligt mycket för att få det här första mandatet. Så det har ett jättestor betydelse som en småpartier begränsning i kommunalvalen. Då. Att man, det först, man i första steget man gör att man dividerar alla de här talen med 1,4 det första man gör. Och sen så jämför man dem. Och då är det förstås samma störst. Men sen när man dividerar det med 3 så är det mycket större chans att det är större än de här andra. För de har ju blivit mindre allihopa. Då. Så att det är uppgift nummer 2 eller uppgift nummer 3 är att ni ska göra om det här med 1,4 och då kommer du upptäcka att det blir ett annat resultat, tror jag. Att KD får ingen plats alls. Men det får ni göra hemma, för vi vill inte göra mer. Just det, och då har vi ju... här är det vanliga medelvärdet då. Så finns det något som heter det harmoniska medelvärdet. Det ser ut så här istället. Och det var en statistiker i USA i slutet av 1800-talet som tyckte att det här var rätt metod. Man skulle ha de här rundningsstolparna istället. De har aldrig använts. Och då finns det ju ett tredje medelvärde som är det geometriska medelvärdet där man tar roten ur tal istället för att ta m plus n plus 1 och dividera med 2 som här var ju 3 plus 4 delat med 2 eller 4 plus 5 delat med 2 så tar man 3 gånger 4 och tar man roten ur och 4 gånger 5 och tar man roten ur och det verkar jättekomplicerat och konstigt vem skulle vilja ha det som det riktiga naturliga medelvärdet men faktum är att det är den här Huntington Hill som man använder i USA för att fördela platserna mellan dels antal platser de olika delstaterna får i USA. Just de här, jag har ordnat de här så att Adams är bäst för de små partierna. Alla får ju ett, när det står noll här så betyder det att alla får ett mandat gratis. Alla som har en röst överhuvudtaget då. Och så kan man ju inte ha det när man har partier. Men i USA där man ju ska utse antal representanter per delstat. Där står det i, där är det naturligt att alla ska ha minst en plats. Liksom. Så därför är de här metoderna inte alls onaturliga att ha i en amerikansk kontext. Oj, tiden går här. Jag pratar länge om allt. I USA har man, jag säger att det är viktigt att man bestämt i förväg vilken metod man ska använda. Det har man, hade man inte i USA. I USA har man skrivit konstitutionen, att antalet platser. Man gör folkräkning var 10 år och sen så ska man fördela antalet platser proportionellt i representanthuset. Mer än så står inte i amerikanska konstitutionen. Och här gör man ju, i USA gör man ju folkräkningen först och sen så ska man fördela vad som är proportionellt. Så där har man ju precis haft det här problemet att man har bråkat om vilken metod man ska använda. Då. Och man har använt massor olika metoder. Och på 1920-talet var det en jättedebatt om man skulle använda Websters metod som vi tycker är mest rättvisa och Huntington Hill. Jag kanske ska säga att det är att uddetalsmetoden, den som är i mitten här, den är helt neutral mellan stora och små partier. Medan de här tre första ger en liten fördel för små partier och de här ger en fördel för stora partier. Men den här uddetalsmetoden är den som är i långa loppet det mest rättvist då. I Sverige har vi alltid använt samma metod för riksdagsvalet och de lokala valen eller Olika? Det har varit lite olika. Uddetalsmetoden har man använt. Men diverse andra detaljer. Alltså, i kommunalvalen idag så finns det ju ingen 4%-spärren i riksdagen finns inte i kommunalvalen. Där istället den här valkretsuppdelningen och så tillsammans med 1,4 som har gett begränsningen. Men det ska också ändras nu faktiskt. Ja, jag hinner inte, men jag tänkte bara säga en detalj här som jag tror jag har med. Just det, om man hade använt Jeffersons metod i nutid så hade Al Gore besegrat Bush i valet 2000. Han räknat rätt. Så kan man säga. Han förlorade med 5-4. Så att, se inte att det inte är matematik som styr världen. Ja. Nu frågar du mig, hinner prata om Hamiltons metod som du föreslår för att jag hinner inte riktigt göra det. Jag får gå
Ja, låt mig säga bara väldigt snabbt att det här exemplet som du är inne på, att man tar helt enkelt, man avrundar alla neråt först. Oavsett vad det har, så avrundar man neråt, då får man 3, 2 och 1. Och sen så gör man så att den som har störst decimaldel avrundar man uppåt. Så då blir det 3, 3, 1. Och det är också, det är kanske en av de mest intuitiva metoderna att använda. Den använder man till exempel när man ska använda folkets röst i Melodifestivalen och ska fördela poäng till de olika sångarna. Så är det Hamiltons metod man använder. Det var rätt nära att faktiskt hängde på avrundningen förra gången mellan hon, Sanna Nilsen och Ace Wilder. Då hade jag blivit lycklig. Men det var inte det, utan det var ett par, det var inte bara avrundningen. Ja, det här är problem med Hamiltons metod, då hoppar vi över. Och sen pratar om att det finns, bevisningsmetoderna är väldigt bra på många sätt, men de är inte riktigt bra på alla sätt. Något som rent teoretiskt skulle kunna hända i Sverige, det är det här exemplet, att om vi har fyra partier, A, B, C, D, det ett är väldigt mycket större än de andra tre. I det här exemplet så har vi att vi har 18 mandat ska fördelas, alltså 180 röster. Då ska de ju rent proportionellt ha 1,6 platser var de små och den stora ska ha 13,2. Så då tycker man att de små ska avrundas till 1 eller 2 och den stora ska avrundas till 13 eller 14. Men använder man då uddatalsmetoden på det här, eller Websters metod då, med samma, så ser man att det stora partiet blir avrundat 2 steg neråt innan de små partierna blir avrundade neråt. Så slutresultatet blir 2, 2, 2, 12. Och det beror ju på att de små partierna relativt sett ska de avrunda uppåt allihopa, och därför blir stora partiet avrundat mycket neråt istället. Så att det skulle kunna hända, men en kollega i Uppsala har räknat ut att sannolikheten för det är så låg, så det kommer hända i genomsnitt vart tusende år i svenska riksdagsval att något parti blir avrundat mer än till något av de två närmaste heltalen. Så det är väldigt låg sannolikhet för det problemet. Det är det, som forskning jag har ägnat mot också, att man tittar på olika problem som kan uppstå i valsystem, oönskade effekter, och ser man, men hur stor är risken för det här egentligen? Är det något problem man behöver bry sig om? Ja, men min poäng är att det finns inget perfekt valsystem. Man måste välja med olika nackdelar helt enkelt. Divisionsmetoderna är jättebra, och jag tycker att uddatalsmetoden är en bra metod att använda, men den har den här lilla defekten att man skulle kunna bli avrundad för långt bort. Men det händer förhoppningsvis inte. Oj, just det. Det här vill jag också prata om. Finns det bortkastade röster? Det tycker jag är väldigt spännande. Frågar rent filosofiskt. Sådär. Många säger att jag kastade bort min röst. Jag röstade på FI i senaste valet. Kanske. De kommer ju inte in. Liksom. Eller vilket parti som inte kommer in. Men vi har ju sett den här metoden nu, hur man fördelar. Liksom. Och det är ju väldigt sällan som det hänger på en enda röst. Då. Så frågan är liksom, är en röst på ett parti som inte kommer in, är den mer bortkastad än en röst på ett parti där min röst inte heller spelar någon roll? Det är väldigt sällan alltså, som det beror på, hänger på en röst. Det händer ibland. Liksom. Så då är väl alla röster bortkastade i så fall. Men så kan det inte heller vara. För att vi har ju uppenbarligen så, tillsammans så har ju rösten ett värde och används för att fördela platser. Liksom. Jag tror det här är vanliga... Min personliga uppfattning är att jag tycker inga röster är bortkastade. Och jag tror att det här, att folk tycker att det blir bortkastat för att partiet inte kom in, det har rätt mycket att göra med att man vill, jag tror det är psykologiskt, man vill ha satsat på en vinnande häst. Liksom då. Och de som inte kom in alls, de har ju verkligen förlorat. Ja, men det finns ju en alternativnytta. Om man har ett andra parti som man tycker är väldigt bra, det också. Ja, just det. Så har man kastat bort. Precis. Men ofta spelar det ingen roll att rösta på det. Alltså, det är en enda röst är ju inte. Men man kan ju tycka att om alla tre procenten som röstade på FI eller vad, och de hade kommit överens om ett annat parti, liksom, då hade det ju gett mer nytta. Liksom. Mm. Det där med preferensröster som vissa länder har. Där man får rösta på alla partier som är okej. Okay, liksom, nej, man röstar på första och sen andra. Ja, just det. Om första inte kommer in så går just det. Rösten till en... Det finns sådana system också. Absolut. Ja. Okej, men jag tänkte ändå att jag skulle prata lite om detaljerna i svenska valsystemet då. För det var ju ursprungligen därför som jag blev inbjuden att prata här. Och nu lämnar man ju då lite matematiken och mer de praktiska systemen här. Vi har 349 platser i riksdagen. Vi har 10 fasta mandat.
Och de fördelas från de 29 valkretsarna i förväg baserat på antal röstberättigande. Och det görs faktiskt fortfarande med Hamiltons metod. Eller det görs med Hamiltons metod av någon anledning som man inte alls förstår. Och sen inom varje valkrets då är, alltså, om till exempel i Blekinge så ska få man 5 fasta mandat. Då ska, i Blekinge ska man få fördela de 5 fasta mandaten på de som har röstats på i Blekinge. Och då använder man jämkar uddetalsmetoden lokalt där. Så det missgynnar de små partierna och gynnar de stora partierna lite grann lokalt. Men för alla partier som har klarat 4% spärren eller 12% spärren, det finns en specialregel i svensk lagstiftning som säger att om ett parti inte kommer över 4% spärren men får åtminstone 12% i Blekinge sig, då får de vara med och slåss om mandaten i Blekinge också. Så då kan ett, det har aldrig hänt i Sverige, men det var jag tror KDS var inte så långt från i Jönköping något tag där innan de verkligen kom in i riksdagen. Ja just det, men då var det ett valtekniskt samarbete med Centern. Jag tror han stod på en Centerlista istället. Han kom inte in på grund av det här. Men blotta hotet om 12% spärren gör ju att Amanda Perida justerar sig lokalt och försöker stjäla röster. Just det, och sen när man har gjort den här lokala fördelningen så gör man en beräkning totalt hur alla 349 mandaten ska fördelas egentligen med uddetalsmetoden. Det var det här som jag visade här då. Och då ser man att, aha, då har då det naturliga är att man ska säga att okej, då har liksom Centern har fått 19 mandat lokalt och de ska ha 23, då ska de ha 4 utjämningsmandat. Och så bestämmer man hur många utjämningsmandat varje parti ska få och så fördelas de. Men det som kan hända här då, det är att något parti har i steg 2 fått fler än vad de borde ha fått. Så att säga, lokalt har de, alltså lokalt blir det ju alltid lite tur eller otur när man avrörs uppåt eller neråt. Något parti kan ju ha fått tur överallt då, eller så att de avrörs för mycket uppåt. Så totalt har de fått för många. Och då har det varit så i svensk lagstiftning att man tar man inte bort de här som har fått för mycket, utan då får de behålla dem och så får de andra helt enkelt dela på lite färre utjämningsmandat. Och det är det som har hänt i de båda de två senaste valen. Och i valet 2010 så blev det rätt mycket uppståndelse för att då var det så oerhört jämnt så de borgerliga låg verkligen på var oerhört nära att ta extra mandat. Då var jag massor i tv och skulle förklara vårt valsystem för alla svenska journalister. Hur fast är de 310? Omfördelas de efter någon slags befolkningsräkning? Ja, de fördelas om i... Det brukar vara i april före varje val så gör valmyndigheten en beräkning och så fördelas de med Hamiltons metod då. Men valkretsarna är fasta? Ja, valkretsarna de ändras, de är i lagen då, så de har ändrats lite grann nu i den senaste, men de ändras ofta sett lite liksom, men de skulle kunna ändras. Lite då och då har de ändrats, till exempel i Skåne var tidigare indelat i 3 valkretsar, man ändrade det och gjorde 4 valkretsar i Skåne, Malmö fick bli en egen valkrets då. Vad har man för principer där? För valkretsarnas antalet ledamöter varierar ganska mycket. Ja, det är en väldigt bra fråga om man har principer. Men grundprincipen är att man följer länsgränserna. Men sen så har Stockholms stad, Göteborgs stad och Malmö stad har egna valkretsar. Och sen av historiska skäl så är vissa indelade i flera valkretsar. Så Skånes län till exempel indelat i Malmö och sen 3 andra. Det har att göra med att de har varit län tidigare och sådär. Men alltså grundprincipen i allt sånt här, min uppfattning då är att politikerna försöker hela tiden ändra så lite som möjligt i valsystemet. Vi har det som funkar rätt bra, vi ska väl göra så lite ändringar det bara går. Det är kanske en rätt så sund princip att de ändrar så lite som möjligt. Så här var senaste riksdagsvalet. Då har jag skrivit av vad mandat man borde ha fått och hur många man egentligen fick lokalt. Och då var det Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna som hade mycket tur lokalt och fick för många mandat. Och då var det Moderaterna, Folkpartiet och Kristdemokraterna som alla 3 förlorade på det här att de alla 2 hade tur och fick varsitt utjämningsmandat för lite. Just det, och det höll också för Kristdemokraterna var det väl just Stefan Attefall tror jag som förlorade. Så det var också en del uppståndelse i media för just för att det var han som blev med. Ja, det står inte en annan metod. Sveriges nya vallag. De förändringar som man har beslutat nu 2 gånger. En gång före valet, en gång efter valet för en grundlagsändring. Det ena är den här extremt tekniska justeringen. Man ändrar 1,4 till 1,2. Då har man bara gjort datorsimuleringar på riksdagsval och konstaterat att
om man drar ner 1,4 till 1,2, då kommer det här oturen och turen i lokala fördelningen kommer bli lite mer rättvis mellan stora och små partier. Så därför kommer antalet utredningsmandat som behövs kommer inte bli lika stort. Utan det kommer inte behövas så många utredningsmandat. Och därför kommer det här att några får för många i första steget kommer inte hända alls lika ofta. Varför har man inte ett istället då? Vad skulle det ja, bli? Precis. Det är en jättebra fråga. Det tycker jag är naturligt. Att ha inte ett. Man får riktigt urvalsmetoden. Men grejen är att då, tar man ett, då skulle rätt så ofta de här mindre partierna få precis ett mandat i rätt många av de halvstora valkretsarna. Och då blir risken istället stor att några av de små partierna får för många mandat i första utdelningen. Så det är att man 1,2, det är bara en datorsimulering av en pensionerad statistiker i Lund som har kört på det här. Och kommer fram till 1,2 är bättre än både 1 och 1,4 liksom. Det är en extremt pragmatisk inställning. Förstod riksdagen vad ja. Det är lite dunkel. Men jag föreslog att, men herregud, ta ett om ni ändå håller på. Liksom. Det var ju, för matematik var rent och snygg metod. Liksom. Man håller på att trassla så här. Du är för ung för att vara ansvarig. Men hur kunde man komma fram till 350 om man har tittat? Ja, det är en annan fråga. Det är faktiskt inte, det är också en bra fråga man fick det, men det är faktiskt inte så ovanligt i andra länder liksom, att man har ett jämnt antal. Man kan tro att man inte har det, man har ofta det. Och man kan ju också fundera på när man ser de här avrundningarna, om det är så jäkla, hänger så jäkla jämnt att det hänger på ett mandat för majoritet, då kanske det liksom är mer rättvist att det får bli jämnt. Och så lottar man ibland. Liksom. Men man får ju ingen vidare handlingskraft i regeringen och sådär, om det är det som ska vara målsättningen. Ja, men det stora skillnaden här för riksdagen är att man inför ett extra steg, så kallade Robin Hood-steget, som utförs. Man har fått mandat och fasta mandaten, och om nu det skulle bli som senaste valet att Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna får för många, då tar man de här för många. För de som har fått för mycket så tar man bort mandat. Så de fasta mandaten blir lite mindre fasta helt enkelt. Får man för många så tar man bort det då. Sverigedemokraterna blir av med 2. Och Socialdemokraterna ska bli av med 1. Och så fördelas de 3 mandaten i en separat, alldeles egen procedur som jag inte orkar gå in på nu. Och sen när man har gjort det, då klipper man till en utredningsmandat precis som man gjort tidigare. Jag tror det här kommer funka rätt så bra. Men det kommer bli färre och färre personer som begriper detaljerna i vårt valsystem. Så därför tycker jag inte om det. Liksom. Jag tycker att man kunde ha gjort något annat. Liksom att, så, ja. Men när man ska ta ett mandat, det är ju en vald politiker som man lägger bort. Vem av de valda? Alla har blivit valda, alla som är Sverigedemokraterna då, med 49 stycken blivit valda lokalt. De har blivit valda på röster lokalt och med ett jämförresultat lokalt. Så alla politiker, i och med att vi har den här urvalsmetoden, okay, så har ju alla har ju sitt eget jämförresultat som de har kommit in på. Och då jämför man dem. Och de två som fick lägst jämförresultat, de tar man bort. Och sen så fördelar man 2 nya platser i de valkretsar där man har tagit bort Sverigedemokrater då. Därför att det är viktigt att försöka behålla den geografiska proportionaliteten. Alltså i Sverige att man 310 garanterar att man får en rättvisa. På de första 310 får man en proportionell rättvisa. De sista 39 blir det inte så rättvist hur man gör. Alltså det blir lite mer slumpmässigt hur de hamnar. Så man, det är ungefärlig geografisk rättvisa. Och så finns det en specialregel att det gäller inte om den här Sverigedemokraten är vald på Gotland. Då får han vara kvar ändå. Därför att Gotland har bara 2 platser liksom. Man vill inte, då kan det, för då skulle det hända det som hände, för Norge har ett liknande med annorlunda system för utredningsmandaten, och där har man så här, man går in och ser på, så till slut har man att det här partiet måste få ett till för att det ska bli rättvist, och det här området i landet måste få ett till för att det ska bli rättvist. Och det var i senaste valet i Norge, så var det något parti som har fått jättefå röster i något visst område som skulle ha ett mandat där. Och den personen där var, vad ska jag in i Folketinget, Stortinget vara här liksom? Så, på bara några 100 röster i princip då. Och det skulle i princip kunna hända i Gotland också då. Man tar bort det. Och så blir tredje partiet har alldeles för få röster på Gotland. Så det blir lite löjligt att den ska komma in där. Det är en massa sådana kompromisser. Men den allra största förändringen från och med 2014 från som bryr sig om, 2018 från som bryr sig om det här, det är att kommunalvalen har tidigare haft, som jag sa, valkretsindelning. Och så gäller för små partier har gällt att komma upp över den här gränsen då, med jämkningen i varje valkrets. Men
Och har man kunnat ha väldigt så att så här Centern och Kristdemokraterna typiskt, de har legat runt 3-4%. De har väldigt slumpmässigt, de har fått en eller sex mandat i Stockholms kommunfullmäktige. Vi har sex valkretsar. Det har varit väldigt så här. Men nu inför man en 3%-gräns i de stora kommunerna och utdelningsmandat. Så när det är så att kommer man över 3%, då får man minst 3 platser. Kommer under får man 0 platser då. Så det blir mer hård gräns där, precis som det har varit i riksdagsvalet. Och det kommer ju de stora partierna kommer att förlora lite på detta. Förmån för de små. Och jag tror också att S och V kommer att förlora lite på det här till förmån för de andra partierna. SD också kanske förlorar lite. Därför att som det har varit nu så har ju, det är över 90% som väljarna som röstar på Östermalm till exempel, men det är bara 75% som röstar i Skärholmen. Och då har då de som har fått många mandat i Skärholmen har fått de mandaten lite billigare. Än mandaten på Östermalm har varit lite dyrare i antalet röster räknat. Och därför när man slår ihop det och har utdelningsmandat så kommer man ha samma pris så att säga, på alla mandat i hela kommunen. Och då kommer de som är starka i valkretsar där folk inte har där inte lika högt röstdeltagande kommer att förlora. Men det är inte stor, det är kanske ett mandat för S och V i Stockholm ungefär. De kommer att förlora på det här i väntat. Och här är boktips. Som jag tycker är roligt att läsa. The Vexing Mathematics of Democracy. Och mycket handlar då om USAs historia. Därför att där införde de här diskussionerna om proportionalitet. Infördes ju redan 1792. När man införde demokrati där. I Europa pratade vi inte om sådana saker då. Den valforskning som fanns i Europa var av ett annat slag. Det handlade om hur man skulle, vilka valprocedur man skulle ha för att välja in ledamöter i Franska akademin. Svenska vetenskapsakademin, det håller på mycket att fundera på olika personer. Det här man ska välja en person av några då, som motsvarar presidentval med då. Så där finns det en europeisk tradition på ett annat sätt. Och det är också vad jag har tänkt prata om. Nu har jag, om jag får 5-10 minuter till här, så tänkte jag byta ämne till att prata om just sådana här val där man inte ska göra proportionellt, utan man ska välja någon vinnare då. Melodifestivalen eller sporttävlingen och sådär. Om vi då tar... och då tänkte jag börja prata om det som kallas Arrows diktatorsats. Och vi antar att varje väljare ska rangordna ett visst antal kandidater. Så lämnar man in den här rangordningen av kandidaterna. Och sen så från de här rangordningarna så ska man ha en metod som genererar en total rangordning av kandidaterna och där någon vinner. Tänk ju Melodifestivalen är ett väldigt bra exempel. Eller konståkning kommer ju också vara ett exempel på de senare. Liksom då. Där poängsätter man ju, så det är inte riktigt samma sak. Men i Melodifestivalen så rangordnar man verkligen. Om man har jurysystem. Och så vill man ha ett antal villkor uppfyllda. Om man tänker att vi ska ha ett följande villkor på röstsystemet. Vi ska inte ha någon diktator. Systemet ska inte alltid följa en väljare. Liksom. Det känns väldigt naturligt villkor. Vi ska ha universalitet. Det vill säga alla gemensamma rangordningar ska vara möjliga. Och processen ska vara deterministisk. Det vill säga man ska inte ha slump. Man ska inte bara slumpa fram resultatet. Utan man ska verkligen ha en tydlig algoritm som ska leda fram till resultatet. Och det tredje är också väldigt naturligt att om alla väljare föredrar kandidat A framför kandidat B, så ska den gemensamma rangordningen också ha A för B. Det känns också väldigt naturligt, eller hur? Det får ni hålla med om. Och så har den fjärde, som också känns rätt naturlig, att i relevant alternativ, om någon kandidat som inte har med toppstyrning att göra drar sig ur, så ska det inte påverka vem som blir ett eller tvåa. Oj! Utan att då ska vi ha... Om någon som är kommit på slutet bara, jag vill inte vara med i den här tävlingen, då ska inte det ettan och tvåan byta plats. Men då visade Kenneth Arrow att det finns inget röstsystem som man kan uppfylla alla de här sakerna. Om man tar de här fyra som axiom så kan man räkna ut att det går inte att göra så här. Och han har ett väldigt komplicerat bevis för det. Nu för tiden kommer mycket lättare bevis för detta. Och han fick faktiskt ekonomipriset till Nobels minne för det här för ett tag sedan. Att inte för det här var första resultatet som sen blev en flod av forskningsresultat kring valsystem då. Olika saker. Så för att förstå vad jag menar med det här så måste vi ta med Melodifestivalen.
Vi har, okej, nu har jag förenklat lite. Vi har 7 länder som ska rösta mellan 4 melodier, A, B, C och D. Den första melodin får 4 poäng varje land och där får de 3, 2 och 1 poäng. Sådär. Då tänker vi att rösta blev så här. De 2 första jurygrupperna hade ordningen A, D, C, B. Jurygrupp 3 och 4 hade B, A, D, C och 5, 6 och 7 hade C, B, A, D. Om man då räknar ihop hur många poäng de fick här, kan se på A fick ju då 4 plus 4 här, 3 plus 3 här och så 3 stycken 2 här. Det blir 8 plus 6 plus 8. Det blir 20, just det. Så de A fick totalt 20 poäng och så kan man räkna motsvarande från andra så att man får den här rangordningen då att A vann för B för C för D. Så att A är vinnaren av Melodifestivalen här då. Men sen så kom det på att det har varit fusk här. Så att det tror jag trummisen i för grupp D var dopad eller något sånt där. Och då så det diskvalificerade så sångerskan av Melodi C kräver en omräkning. Och vad händer då? Jo, det händer att man stryker D för alla listor. Då måste ju C och B flyttas upp här. Så att C och B flyttas upp och får mer poäng. Medan A, deras poäng påverkas inte alls. Och räknar man nu lite här istället, då får A, B, C poängen 20, 21, 22 istället. Så ordningen mellan A, B och C har kastats om helt och hållet av att man strök det här sång D som var sist i ordning då. Och det är det här som menas med att ett irrelevant alternativ påverkar totalutgången då, vem som kommer 1 och 2. Och det är det här som man vill undvika i är och satt som inte går. Och det här ställer till det där. Den är den här som blinkar. Nej, okej. Okay. Så var några frågor på det här? Jag tycker jag är fascinerad. Expressen har haft bra att du har haft alla möjliga vinklar. Men det här har de missat hittills. Liksom. På Melodifestivalen. Det kanske är för mycket matematik. Så det. Och det här hände faktiskt också i EM med konståkning för herrar 97. Det var en stor skandal för alla som är intresserade av konståkning. Att det var klart vem som skulle bli 1, 2, 3. Men så åkte Blaschenko som var den sista åkaren och hamnade på 6:e plats. Och då bytte 2:an och 3:an plats. När 6:an kom in så ändrades vem som fick brons och vem som fick silver. Och det var av liknande anledningar som det ändrades här i Melodifestivalen. De hade ett väldigt krångligt system i konståkning. Och efter det här hände så har de ett ännu krångligare system. Men nu har de både slump, man slumpar fram vilka 9 av 12 domare som ska räknas. Sen tar man bort den högsta och lägsta. Så här, men jag tycker att ja, de har ett bättre system än vad de hade förut. Ja. Ja, så att nu har de ett mer komplicerat system. Så det, men det är ett exempel. Det finns alltså... Okej. Okay. Ja, låt oss ta det för en signal om att jag har pratat färdigt. Det jag. Tack för mig. Ja, jag är slut, färdig. Slut. Ja, har vi några frågor? Hur många av riksdagspartierna förstår vad som har... Ja, alltså alla partierna har ju säkert någon tjänsteman som kan det här. Men jag vet, jag har själv suttit i, jag satt i Stockholms kommunfullmäktige för 98 till 02. Och det var då jag började läsa det här, tyckte det var jättespännande att det är så här man gör. Men det var ju ingen av de andra 100 ledamöterna som bryr sig om det här. Å andra sidan så kanske de blir omvalda då. Jag fokuserar på fel saker som politiker. Ja. Vad tycker du om majoritetsvalssystem? Så som man har i USA med det? Ja, och England. Ja, så det är ju en statsvetarfråga i någon mening. Alltså vill man ha den handlingskraftiga regeringen som tänker sig i England då, som att det räcker med 30% av rösterna så kommer upp på majoritet och kan bestämma. Sådär, va? Och det blir ju bra så att man lokalt, man känner ju sin politik på ett helt annat sätt.
än vad vi gör i Sverige, där vi röstar på ett parti mer anonymt. Vi har infört lite personröster för att få mer att man ska, personerna bakom partierna ska bli mer synliga. Men man, det finns ju stora problem, och det är gerrymandering som jag började prata om, är ju ett jättestort problem, majoritetsval, som inte går att komma runt. Jag har i alla fall inte sett något förslag på hur man ska komma runt det. Och jag är ju förstås typiskt svensk, jag tycker att proportionella val är väldigt bra. Det finns många andra problem, det finns ingen möjlighet för tredje parti. Nej, just det, precis. Men det som är intressant är ju att om man läser USAs konstitution, så finns ju ordet parti finns ju inte med där. Allting är helt baserat på individer, liksom kandidater, lokalt ska välja. Men svenska valsystemet är helt baserat på att man har partisystem, och man ska rösta på ett parti i första hand. I Tyskland har man försökt göra någon kompromiss där man röstar, alla får rösta, ge två röster då. En röst på ett parti och en röst på en person. Men där har man problemet att det är många väljare missuppfattar vilken av de här två rösterna som är det viktiga. Om man matematiskt ser vad som händer, så är det rösten på partiet som är det viktiga. Därför att det är den som bestämmer styrkeförhållandet till slut i deras riksdag. Medan många väljare tycker att det är den här personrösten som är viktig. De heter första rösten är på en person och andra rösten är på ett parti. Och många splittrar då sina röster. Jag gillar ju med den här politiken. Men jag splittrar så jag tar liksom röstar på ett annat parti än politiker. Liksom. Och då har ju väljarna inte förstått systemet riktigt. Den optimerar fel. Och, så där. Och det är inte riktigt bra, tycker jag. Det sätt som de har gjort det på i Tyskland. Det finns också andra nackdelar. Jag menar, i kongressen i USA är över 50% jurister. Det är vita män i 50, 60, 70 års åldern. Det är ingen mångfald. Men här, om man röstar på ett parti och vill man engagera sig i partiet, så kan man påverka listan. Och listan, beroende på partiet, har varannan man och varannan kvinna. Man försöker få in olika yrken, olika mångfald och så vidare. Så att det är mycket bättre representativitet av befolkningen. Det finns ju regler i USA som känns väldigt konstigt ur ett svenskt perspektiv, men det här med gerrymanderingen, att där finns det, om det finns en stor minoritet i en delstat, så måste den här minoriteten vara i majoritet i någon av valkretsarna. Så att man tänker just här att man tänker lite klansamhälle, att vita röstar på vita och svarta på svarta och hispanic på hispanic. Och finns det till exempel i Chicago till exempel, så finns det en valkrets som är som en stor bubbla, och sen så är det en motorväg och sen så är det en bubbla här borta också. De har förbundit två stycken områden med mycket afroamerikaner, och så har de blivit en valkrets, för då vet man att det kommer bli en afroamerikanval därifrån. Det är deras sätt att garantera att det ska bli lite diversitet, lite mångfald i representanthuset då. Jo, jag har hört talas om ett system som bygger på poletter. Det finns ett inslag av poletter, att varje representant har då ett antal poletter som de kan lägga in vid en omröstning. Så att om det är en fråga som är väldigt viktig för en viss ideologi eller en viss region, då skulle man kunna tänka sig att de spenderar sina poletter där och därmed får större inflytande. Du är helt inriktad på att det är representanter, en man, en röst. Men hur ser du på en... Alltså, det har jag inte hört talas om, att man får liksom, man kan välja vilken röst man... Hur mycket man vill gå in i. Just det. Alltså, nu handlar det här om gruvbrytning här i den här regionen, och det vill vi inte ha, då lägger vi in alla. Nej, det har jag inte hört talas om. Jag brukar ofta få förslaget från andra matematiker om att prata om den här saken. Just också, varför en man, en röst? Kan det inte vara så att om nu liksom, om ett parti ska ha 2,37 platser som vi sa, då kan man ha två stycken som har en röst var, och så har man en tredje person som har 0,37 i röststyrka liksom då, och så får man liksom, för den personen vara där och rösta bara som 0,37. Man förstår heltal alltihopa liksom, men statsvetare tänker sällan i sådana termer. Jag tror att politikerna skulle inte heller riktigt gilla det, att vara bara 0,37 dels riksdagsledamot. Det ska vara 0,37 av lönen också då. Ja. Ja. Jag tänkte, när vi gjorde de här räkningarna, jag trodde att vi hade system i Sverige som de hade liksom, om du hade det här första exemplet med 700 röster,
att man, och så har man 7 mandat, att man, när man delade ut första mandatet drog man bort 100 röster från det som fick. Fick väldigt mest då. För då, då hade de fått en, det var ju värt 100 röster för ett mandat. Ja, just det, just det, just det. Och då får man räkna om deras nya, det man dra bort 100. Mm. Men så är det inte. Men, och det finns inget sånt system som har ett eget namn heller. Nej. Det tror jag inte. Men var det inte så att det ska vara lika många röster bakom varje mandat? Jo, alltså uddatalsmetoden optimerade alla de här metoderna, devismetoden jag visade, de minimerar någon orättvisa på något sätt. Alltså man räknar ut antalet röster per mandat, eller antalet mandater per röst, och så säger man att det parti som har flest röster per mandat och minst antal röster per mandat, det ska vara så lite skillnad som möjligt då. Då är jag tror då är uddatalsmetoden bäst. Men tar man av de andra måtten så blir det någon av de andra, de här Dean eller Adams eller Jefferson som blir bäst. Eller Huntington Hill. Eller. Så att det handlar om att minimera sådana. Man kan motivera många med devismetoderna. Matematiskt faktiskt också. Inte jämkade uddatalsmetoden, för de är ju bara... Nej, det hjälpte inte. Ja. Det var det. Ja. Det låter hemskt. Ja, var det några fler frågor? Ja, väldigt tur. Ja, i så fall så tackar vi för oss idag. Trevligt att ni var här. Tack så mycket. Tack. Är den här tror jag?